Varmt välkomna till biblioteken i Kristianstad och till detta författarsamtal med Lina Wolf om hennes bok Köttets tid. Jag heter Jessica och jobbar här som bibliotekarie. Detta är ett samarbete mellan biblioteken i Kristianstad och Kulturrådets läsfrämjande projekt Garanterat bra böcker. Samtalet leds av Maria Larsson. Välkommen tillbaka till Kristianstad, Lina. Tack. Vi träffades här för 2 år sedan snart. Och då hade du precis kommit ut med din bok Köttets tid. Och det var den vi pratade om då. Vi ska prata om den idag igen. Och om ditt författarskap. Sen vi träffades sist så har du fått 2 stora priser. Piratenpriset och Aniarapriset. Ja. Du har börjat samla på priser. Du fick Aftonbladets litteraturpris 2019 också. Och innan dess har du fått andra pris, Svenska Dagbladets litteraturpris och Augustpriset. Är inte dåligt. Är det något av dem som du är extra stolt över? Nej, alltså det blir ju så när man har ett sånt här yrke. Man sitter ensam mycket på sin kammare. Och man måste tro väldigt mycket på det man gör. För att innan boken är klar så finns det ingen bok. Och det är en enorm ovisshet. Och jättejobbigt faktiskt att skriva en roman. Det var någon som sa att skriva en roman, det är som att ro från Nordamerika till Irland i en båt med en åra. Liksom. Mm. Och då när man får den bekräftelsen som ett pris faktiskt är, så betyder det jättemycket. Mm. Och alltså jag är lika glad för allihopa och ja, det har gett mig väldigt mycket energi att skriva vidare. Plus att ett pris är ju alltid på något vis också att man köper sig tid. Och tid är ju hårdvaluta i skrivarlivet. Mm. Man behöver alltid tid och ju mer tid man har desto bättre förutsättningar har man att faktiskt ro i land det man håller på med. Mm. Så det är jag väldigt, väldigt tacksam för. Mm. Får gratulera till alla priserna. Tack. Jag har roat mig med att titta lite på motiveringarna på 3 av dem. Och där är ett ord som är gemensamt för där de liksom beskriver dig. Aftonbladet skriver så här: Lina Wolf är vild, absurd, brutal och rolig. Mm. Därför får hon Aftonbladets litteraturpris 2019. Och här har vi då Aniarapriset. Hon skriver: hennes prosa är fräck, rolig och hisnande suggestiv. Och Piratensällskapet, du kanske kommer ihåg dem utan till? Nej. Nej, inte så. Nej. Hennes böcker är lika höglitterära som de är burleska, lika sensuella som de är brutala. Och sist, men inte minst, mycket roliga. Ja, nu vet jag vilket ord det är som kommer igen. Ja. Ja. Du är rolig, tycker du? Hur känns det? Nej, det är liksom, tänker du på det när du skriver böckerna? Vara lite rolig? Nej, det infinner sig faktiskt alldeles naturligt, ja. Måste jag säga. Men det är väl också... men det kombinerar ju också med brutal, som jag också tycker i alla fall i 2 av motiveringarna. Jag tycker den kombinationen är intressant och rolig. För att det är ju inte så att jag försöker skriva någon slags... jag går liksom inte in för att skriva en humoristisk bok. Men jag tycker ofta att det, liksom, det blir roligt när man hanterar allvarliga ämnen. Mm. Men det blir roligt på en väldigt djuplodande nivå, kan jag tycka, när jag skriver. Och jag kan liksom känna igen den där liksom svängen, när det liksom svänger till sig och man känner att det där humorns ljus plötsligt börjar bada situationen. Mm. Och den känslan tycker jag väldigt mycket om när jag skriver. Men sen tycker jag också om det brutala. Alltså, jag har ju förebilder som jag själv tycker kombinerar humor och brutalitet, som Tarantino till exempel. Mm. Han kan ju vara oerhört rolig, men han är också oerhört brutal. Mm. Och, så det känns som att det är också 2 element som kan behöva väga upp varandra lite grann. Mm. Det var en bra jämförelse med Tarantino. Jag förstår vad du menar. Jag tänkte faktiskt, om vi nu ska prata Köttets tid, så är här ett
citat i boken där, som på något sätt är lite grunden för titeln på boken, har jag förstått. Där. Som handlar just om köttets tid. Jag tänkte börja läsa det. Jag börjar där nere. Mm. Ja, just det. Här är då en av huvudpersonerna i boken, Lucia, som senare i boken blir nunna. Mm. Och hennes mamma säger till henne så här: låt aldrig köttet diktera villkoren för dig, Lucia, sa hon. Hitta något högre. Hos många människor är köttets kraft starkare än själens. Och för många människor är livet en köttets tid istället för en själens tid. Akta dig, Lucia, för köttets tid. Om hon bara insett till vilken utsträckning jag skulle lyda hennes uppmaning. Mm. Man ska inte leva i köttets tid, utan man ska leva i själens tid. Ja, enligt Lucias mamma. Enligt Lucias mamma. Mm. Är det liksom gott och ont det handlar om? Ser du det så? Är liksom köttet ont och själen god? Eller, nej, eller varför ska man leva i själen och inte i köttet? Nej, jag tror inte köttet är ont, men jag tror att köttet är komplicerat. Själen är också komplicerad. Men köttet är liksom... Alltså vi har ju en kropp på något vis, och den måste ju... Jag tänker mig att om vi ska liksom nå fram till vår själ, så kan vi ibland behöva ta vägen genom våra kroppar. Mm. Och om kroppen är sysselsatt med väldigt mycket annat, mer basalt, mer liksom instinkt om man säger så, då kan vägen fram till själen bli ganska så snårig. Mm. Jag tänker till exempel begär. Mm. Det är någonting som kan förblinda en människa ganska mycket. Det kan försvåra vägen till själen, om man säger så. Också om man inte kan liksom hantera det kroppsliga. Om man är väldigt mycket offer för sina drifter, så kan det själsliga bli mer problematiskt. Mm. Men sen är ju kroppen också en källa till njutning, och det är också en källa till själslig njutning. Alltså det kan ju hänga ihop på ett väldigt fint sätt. Mm. Och det är väl liksom idealtillståndet när man lyckas hitta det där sättet när kroppen och själen tillsammans uppnår någon slags njutning, så det inte bara är den ena som gör det. Mm. Och det var väl det lite jag tänkte på det, att mamman skulle höja ett varnande finger där till dottern och säga att akta dig lite för det här, för det är starka krafter som kan ställa sig i vägen för dig. Och den ena huvudpersonen, Mercuro, han har ju drabbats av begäret. Eller vad ska ja, man säga? Det kan man säga. Hans problem beror på hans begär för kvinnor, kan man väl säga. Ja, hans problem att tygla att han har väldigt mycket begär för väldigt många olika kvinnor. Mm. Mm. Det kan man säga är roten till hans problem. Ja. Och sen så vill både han och den kvinnliga huvudpersonen Benedikt, de vill bli bättre människor. Ja, jo, men det vill jag ha. Jag ville ha karaktärer som ville kämpa för att bli någonting annat än det som de är. Mm. Och just både Benedikt och Mercuro, de sitter ju väldigt mycket fast i sig själva. Mm. Mercuro sitter väldigt mycket fast i sitt kött. Han vill liksom komma över det. Han vill bli en bättre människa, han vill bli en bättre man. Mm. Han vill vara sin fru trogen, och han vill också vara vänlig mot älskarinnan så att inte hon blir sårad när han ska vara sin fru trogen. Men han har liksom försatt sig i en situation där det blir väldigt svårt att backa ut på ett trovärdigt sätt. Mm. Och sen tror jag också att Mercuro kanske, han vill egentligen inte bli bättre, utan det han vill, det han vill komma undan konsekvenserna av sitt beteende. Och det erkänner han själv också. Ja, det erkänner han själv, för att han får frågan då i den här nätshowen, kan man säga, som Köttets tid är, om han verkligen ångrar det han har gjort eller om han bara är förfasad över konsekvenserna. Mm. Och då de som lyssnar, de här två som frågar ut honom då, de är oerhört receptiva, och han förstår det där när han ska svara att just det, egentligen är jag ju bara oroad för konsekvenserna, eller förfasad över konsekvenserna, men nu förstår jag att de har förstått det, och då kan jag inte ljuga, för det kommer de att känna, och sen kommer då alla som följer den här showen och liksom, vad ska man säga, smutskasta honom där i kommentarsfältet, så att han inser att han måste säga sanningen. Mm. Och då säger han att jag är nog mer förfasad över konsekvenserna än faktiskt ångerfull, så han erkänner ju det, vilket väl också kan sägas vara en styrka hos honom. Jag tror det
Och om man lyckas tycka om honom lite grann så tror jag att det kanske beror lite på att han faktiskt lyckas i alla fall vara ärlig med, eller uppriktig med det, med det som han då liksom har fastnat i. Ja. Där är ju en tredje viktig person i berättelsen som heter Lucia. Ja. Och hon är nunna. Och då tänker man ju så att nunnor är goda. Och hon vill göra gott. Men där är ett stycke där Mercuro beskriver Lucia för Benedict, där man inser att han tycker inte att hon är så god. Nej. Jag tänkte be dig läsa det också. Och det också, jag tycker det är ett exempel på ditt språk som är så härligt. Där har jag markerat. Ja, just det. Vem är det då Benedict som sitter och pratar med Mercuro i början av boken? Vem är den kvinnan, säger hon, som du kallar feministen? Sor Lucia. Sor Lucia, det låter ju som en nunna. Nunna, utropar han. Jo visst, tänk dig en korsning mellan kraftet i ett Belgian Blue-kreatur och ondskan och Hitler. Lägg till några skepp och mansat och destillerad kvinnlig bitterhet så har du henne i en ask. Det var lite brutalt. Det var brutalt. Men det är en bra beskrivning. Han gillar inte henne, kan man säga. Nej. Han tycker att hon har förstört hans liv. Ja, och det får man väl säga då, apropå det här med godhet hos karaktärerna, att de vill, att de strävar efter det. Jag tror att alla de här karaktärerna i Köttets tid på något vis gör det. Det är ju inte helt lätt och det är inte helt oproblematiskt, och det kan ju bli fel. Och det blir ju fel för allihopa nästan, kan man säga. Lucia har ju haft en ganska fin avsikt ändå, tycker jag. Hon vill hjälpa människor. Hon börjar då med bikt, vilket ju egentligen inte är tillåtet i den katolska kyrkan, för ju kvinnor inte ha hand om bikt, utan det ska vara män som gör det. Men Lucia får någon slags dispens att hålla någon liksom informell bikt. Och hon tycker att hon hjälper folk med det. Men sen tar hon det hela tiden lite längre. Så till slut så är det de människor som kanske befinner sig i väldigt svårt lidande som vill ha palliativ hjälp. Och då bistår hon dem med det. Men sen vill de kanske också ha hjälp att dö, några av dem. Och då helt plötsligt går hon lite över en gräns. För då börjar hon hjälpa dem att dö. Och efter att hon har gjort det så är det som att hon har liksom gått över gränsen. Och hon har blivit väldigt, vad ska man säga, hon bestämmer själv därifrån vad som är ont och gott. Och hon har liksom sitt eget system. Sen kommer hon i kontakt med några unga personer då, som hon bestämmer sig för att göra den här showen på Darknet tillsammans med. Och då de tre tillsammans, det blir liksom, de går helt över gränsen, så att säga. Så de skapar liksom sitt etiska universum då, inom ramarna för den här showen. De kan vara goda, men de kan också vara väldigt onda, vilket är vad Mercuro då tycker händer honom. Den här showen, den bygger ju lite på den här fascinationen över förnedring. Uppfattar jag det som. Ja, det gör att den går ut ganska mycket på att förnedra de som deltar. Och sen ska de bli hjälpta av det på något sätt. Skulle det där kunna funka i verkligheten? Att man liksom plockar ner folk och sen bygger upp dem igen i ett tv-program. Alltså skam är ju någonting väldigt effektivt. Att förnedra någon innebär ju ofta att få den att skämmas för någonting. Att få den att känna skam. Och jag tror att skam är också någonting som vår nutid har väldigt svårt att hantera. Jag tror att vi har lärt oss hantera mycket liksom, som aggression och påhopp på, förekommer hela tiden. Men det här liksom skamkänslan, den är fortfarande brännande och den är svår att komma förbi. Den sätter fortfarande spår i oss. Och därför tänker jag mig att det är också ett väldigt effektivt redskap för liksom en show. En nätshow. Generellt program där man faktiskt
ska säga, hänga ut. Alltså de här människorna blottar ju sig. Mm. Det är ju det som händer, att de berättar sina historier väldigt ärligt. Och det är ju det som är den ryska rouletten här, att det kan bli en oerhörd skamkänsla om den här showen då bestämmer sig att de inte ska hjälpa dig. Mm. Men det kan också bli en hjälp, för de kan också liksom fjärma dig från din egen skam, och de kan säga, vi ska faktiskt hjälpa dig, vi ska se till att du får psykologhjälp, vi ska skicka dig hit och dit, och vi ska skicka dig på en ny smekmånad på Bahamas. Det finns liksom de ekonomiska musklerna för att göra detta. Men det är ju också det, att det kan också hända att de inte hjälper dig. Mm. Och då är det som i Lyxfällan, då har du skrivit under ett kontrakt och du har gett de här befogenheterna att ta hand om hela ditt liv för att få dig att bättras. Mm. Och det är det som har hänt med Kuro. Han har gett de befogenheterna, men de har beslutat för att de ska inte hjälpa honom, utan de ska krossa honom. Mm. Och det är klart att där slår de ju till med skammen fullt ut som ett vapen mot honom. Mm. Det är på gång ett nytt tv-program i Sverige, jag vet inte om du har talat om det, där det är par som ska gå i ett parterapi live. Alltså, det är det som tv-programmet går ut på, om jag har förstått det rätt. Och så ska de då komma fram till om de vill fortsätta vara ett par eller inte. Jaja. Jag kan inte låta bli att associera lite till det. Det är väl förhoppningsvis inte uppbyggt enligt samma koncept. Nej, jag hoppas att det inte bygger på förnedring. Nej. Men, och det gör det säkert inte. Men det är lite intressant det här med den här, både för tittarna och den som är i programmet, att det här utlämnandet, tycker jag. Ja, och det är ju liksom den stora skräcken också som man går in i det här programmet med. Och sen är det ju också, och det kan vi väl också känna idag, att allting händer ju så snabbt. Det är bara, allting är ju ett klick bort. Så att har du en stor publik som kan hela tiden ge uttryck för vad de tycker om dig när du rannsakar dig själv, så har du också en väldigt stark möjlig skamvåg som kan dra in. Så det är ett effektivt program. Mm. Men det är klart att det är svårt för dem som råkar illa ut i det. Mm. Mm. Du bor i Lund numera. Ja. Mm. Och har bott i Hörby. Sist vi träffades bodde du i Hörby. Ja, det är min hemby. Det är min ursprungsby. Ja. Och så har du tidigare bott i Italien och Spanien. Ja. Jag läste någonstans att när du flyttade tillbaka till Sverige och så gick du någon skrivarkurs, då skrev du på spanska. Ja, jag gick en skrivkurs i Spanien faktiskt. I Spanien, ja, okej. Det var så jag började skriva. Ja, ja, ja. Mm. Och det var en spansk författare. Vi var 8 elever. Vi satt i en källare på kvällarna och alla var spanjorer utom jag. Mm. Det är faktiskt ett under att jag började skriva efter det, för det är nog bland det mest dramatiska jag har gjort i mitt skrivarliv. För det första så, alla var ju spanjorer så att deras spanska var ju perfekt och jag pratade hyfsad spanska, men däremot så kunde jag när jag skrev, jag hade inte bott i Spanien så länge, så att även om jag lyckades prata hyfsat, så när jag skrev så blev det en slags bebis-spanska. Mm. Propositionerna var fel och genus, ändelserna var fel och artiklarna var fel. Och jag kämpade oerhört med mina texter och sen kom jag dit och så läste alla upp. Jag kommer ihåg den första gången vi läste upp våra texter, då hade jag skrivit en liten novell, den första novell jag har skrivit, som sen förresten kommer igen lite i köttets tid, för det handlade om en kvinna som var väldigt arg på sin man, för han hade svikit henne i någon otrohets, typ Mercuro. Mm. Och så, hon stängde in honom i källaren och sen hade hon honom där nere, och jag tyckte det var liksom en novell som var väldigt rolig att skriva fram. Jag hade väldigt kul, och sen var det jag som skulle läsa upp sist, och då läste alla de andra spanska kvinnorna upp, och det var det en som skrev om sin mormors tekoppar, och det var någon som skrev om en sommar på landet, och sen så kom jag där med min instängde man i källan, och jag kommer ihåg tystnaden efter att jag hade läst klart med alla felaktiga propositioner och det här verkligen brutala ämnet. Det var helt tyst, och sen så slutade jag säga läraren, no, pero bien, alltså, det var bra. Mm, ja. Och sen så pratade ingen mer om min novell, så att det kändes lite som att det var lite för brutalt. Ja, man var lite en elefant i rummet där. Men jag tror jag kom över det, och så kände jag väl att det här var ändå rätt kul. Man kan ta ut svängarna när man skriver. Mm. Och det var väl det jag tyckte var mest lockande. Mm. Men jag tror
inte att man ska skriva på andra språk än sitt modersmål. Vissa gör ju det, som Theodor kallar för tidigt, så lyckas fantastiskt med det. Men som tumregel tror jag att jag skriver gärna på svenska. Mm. Sen kan jag ha mycket uttryck som kommer till mig på spanska till exempel. Som man har ju liksom grova svordomar, det har vi ju inte på svenska. Och det kan jag verkligen sakna i min text. Mm. Att jag inte får krydda den som jag hade kunnat göra om jag hade varit en spansk eller en mexikansk författare. Då hade jag kunnat liksom ta ut svängarna mycket mer, för jag hade kunnat använda mycket värre uttryck. Mm. Våra svordomar är ju väldigt ändå bibliska på något sätt. Vi har liksom helvete och fan och sådär. Mm. Och de har ju nästan bara könsord. Och det är klart att då kan man känna sig lite begränsad språkligt. Å andra sidan så brukar jag försöka. Det kanske är där det brutala kommer in, för jag brukar försöka väga upp den där spänningen på något annat sätt. Mm. Då kanske man får göra handlingen lite mer brutal, för att liksom, språket måste ju ändå hänga med handlingen. Och det känns ändå som ditt språk är influerad av det latinvärlden, eller vad man ska säga. Lite sådär Spanien, Sydamerika. Jo, men det var så jag började skriva. Mm. Jag började skriva där, och det var ju också mycket på grund av att jag hade läst så fantastiska saker på spanska när jag skulle lära mig språket. Mm. Jag hade läst den mexikanska författaren Juan Rulfo, jag hade läst Roberto Bolaño, och när jag läste dem som jag tycker, när man, alltså för mig är kännetecknet på riktigt bra litteratur att jag verkligen får lust att skriva själv. Mm. Och det fick jag med de här, trots att jag fick sitta med en uppslagsbok hela tiden och sluppa ett annat ord, men jag kände att wow, det här är något helt nytt, jag har aldrig liksom läst något sånt här tidigare. Selma Lagerlöf kanske. Mm. Liksom i det här magiska, liksom realistiska spannet. Och då kände jag att jag måste testa det här. Och då började jag läsa ännu mer. Då började jag läsa det som de hade läst. Och då var man ju inne i det där. I den latinamerikanska berättartraditionen. Mm. Och det gav ju mig liksom den här verkliga energin att faktiskt sätta igång. Mm. Är det en slump att du placerar handlingen i Spanien i boken? Eller det, ger det dig liksom möjlighet att ta till lite av det språket? Eller ja, men det gör det. Men just nu har jag liksom förlagt två berättelser i Sverige. Vilket ibland oroar mig lite. I bemärkelsen att jag är rädd att jag ska gå miste om någonting. Mm. för jag tycker att när jag förlägger en historia utomlands, då jag kan känna mig lite friare när jag skriver. Det är som att man kommer in i ett annat rum mer konkret än vad jag gör om jag skriver en historia som utspelar sig i Sverige. Nu kan det i och för sig vara väldigt roligt att skriva någonting som utspelar sig i Sverige, för jag känner att jag kanske blir lite mer sparsam, lite mindre maximalistisk och kanske lite mindre åtbörder. Mm. Kanske lite mindre brutal. Men samtidigt så det var ju mitt sätt att resa. Liksom. Det var ju att skriva mig in i miljöer som jag kände till men inte längre bodde i. Mm. Det var ju mitt sätt att bo kvar lite grann. Mm. Själsligen i de länderna. Fast jag var hemma. Ja. Jag kan komma ihåg när jag liksom satte mig vid skrivbordet på morgonen och så började jag skriva det här som utspelas i Madrid. Det var ju liksom, det var ju ett sätt att förflytta sig. Mm. Helt plötsligt var man någon annanstans. Ja. Så. Du har översatt en hel del också. Yep. Italienska, spanska och franska. Ja. Eller? Ja, böcker har jag översatt från spanska. Då. Från spanska. Jag har jobbat som tolk även i italienska. Mm. Okej. Okay. Om du skulle jämföra att översätta och att skriva själv, är det liksom helt olika saker, eller är det har nytta av att du även skriver romaner när du översätter? Ja, jag tror jag har nytta av det på ett sätt, det är att jag liksom tar ansvar för texten. Det gör en översättare också. Mm. Men jag kan känna att texten är min på ett sätt som jag tror man är mer van vid som författare, att det här är min text. Jag måste ju Och det gör man som översättare också. Men jag tror det är lite annorlunda förhållningssätt. Det kan också vara en begränsning just för att man anser texten vara sin. Mm. Så kanske man är beredd att gå lite längre ibland än vad man kanske gör om man är renodlat översättare. Men jag försöker balansera upp det där. Så jag är väldigt glad för
för översättandet. För att jag ser det lite som en... Jag menar, om man har en bil så måste man göra service på bilen en gång om året för att den ska fortsätta fungera. Mm. Och jag tänker om man skriver så måste man också göra service på sitt skrivande. Mm. Och för mig är översättandet service på skrivandet, för att då håller jag på med språket på ett sätt som jag inte gör när jag skriver själv. Mm. För när jag skriver själv så väljer jag alltid orden och då tar jag den väg som passar mig bäst. Och jag gör mig inga större bekymmer om den vägen. Jag sitter aldrig med en synonymordbok till exempel när jag skriver själv. Men när jag översätter så har jag den hela tiden. Jag vidgar språket så. Mm. Det är så jag kommer i kontakt med en vokabulär som inte bara är min. Mm. Och det tror jag att som författare man får liksom inte stagnera. Mm. Utan man måste våga ge sig i kast med nya ämnen och med ett nytt språk. Mm. Och där känner jag att översätta det är helt liksom livsviktigt. Utan det hade jag inte haft möjlighet att göra det. Mm. Ja, det så har jag aldrig tänkt på, men det var ju intressant. Jag tycker att ditt språk är superhärligt. Och jag associerar till sydamerikanska författare kanske framförallt. Jag tänkte att jag skulle be dig att läsa ett stycke just som illustrerar lite ditt målande språk. Ska vi se. Är det det här? Här är de på en liten semester och har stött på en svensk man. Oj då. Mm. Ja, ja, Johnny, ja. Mm. Okej, okay. Ska vi se här. Sitter de på planet kanske här? Eller? Ja. Eller så har de precis kommit fram till hotellet. Ja. Hon låtsas läsa tidningen, men i ögonvrån sneglar hon på Johnny. Hon undrar hur det skulle vara att älska med en sån man. Han verkar vara den typ av man som man kan fantisera om, men som man inte vet vad man ska göra med i verkliga livet. Som en stor, grön möbel som man köper för att man gillar den i affären, men som sen inte passar när man väl är hemma i vardagsrummet. Om man skulle likna män vid möbler... Oj, har jag skrivit? Om man skulle likna män vid möbler så har hon bara haft en stadig möbel i hela sitt liv. Martin, hennes före detta man från Bjuv, var som en pinnstol från Ikea. Det fanns inga finesser och man kunde inte förvänta sig någon flärd som lyxiga middagar eller underkläder som några av hennes väninnor ibland fick av sina män. Men man visste å andra sidan vad man hade. Att varje kväll när man kom hem från jobbet så stod pinnstolen där och tog emot den. Och man kunde sjunka ner och slippa göra sig till, för det skulle aldrig pinnstolen göra. Hennes frånskilda väninnor däremot har fullt sjå att matcha sina snygga designmöbler. Dessutom i konkurrens med en hord av sagolika 25-åringar. Det hade hon aldrig orkat med. Better safe than sorry, säger man på engelska. Och det ligger helt klart något i det. Mm. Man förstår precis. Det där med pinnstol. Vad gör du nu? Håller du på med någonting nytt? Ja, nu håller jag faktiskt... jag tror det är faktiskt på grund av pandemin som jag har lyckats koncentrera mig lite mer på skrivandet. Och jag har faktiskt lyckats skriva klart två manus under den här tiden. Mm. Och även hunnit översätta 3 kortromaner. Oj. Mm. Så jag har faktiskt 5 böcker i pipeline nu, om jag får räkna in översättningarna. Mm. Jag är ju också den typen av författare som jobbar väldigt mycket med texten. Och jag jobbar om, så bara för att jag är klar så betyder det liksom inte att jag är klar. Utan så länge jag har tid så kommer jag att sitta och fila på det. Det är ju så också med en roman att den blir aldrig färdig. Den är färdig när de säger att nu går den i tryck. Mm. Då infaller det här ögonblicket. Man måste liksom sätta den slutgiltiga punkten och klippa av navelsträngen och tänka att nu går den här ut i världen och blir sin egen varelse. Och jag får liksom släppa alla band. Men fram till dess så arbetar jag om. Och det är också en fantastisk erfarenhet att hela tiden känna hur romanen kan ändras när man får fortsätta jobba med den. Så nu har jag lite tid, så vi får se vad det här leder till. Den ska inte gå i tryck för nästa år. Nästa. Mm. Ja, så den är klar, men jag har ett år till. Vi får se vad som händer. Den kanske imploderar. Ja, vad spännande. Det ser vi fram emot. Tack. Tusen tack, Lina. Tack själv. Jag ser fram emot att läsa de här som är i pipen.